Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi testa massor av nytt smink, och det är inte vilket smink som helst, utan det är så mycket roliga nyheter. Vi ska prata om Anastasia Beverly Hills nya ögonskuggspalett. Ja du, vad heter du? Noveau? Nej, så säger man ju inte, men det spelar ingen roll. Vi har också Huda Beautys nya concealer. Jag har också alla nyheter från Hiccup som jag har köpt hem. Jag kunde inte bestämma mig. Först tänkte jag köpa bara en eller två, men alltså jag köpte allihopa. Och jag köpte också deras nästa. Så här, det kan vi prata om sen. Sedan, om jag kan ställa den här någonstans. My god. Så har Gloss Gods, ni vet min favorit highlighter palett från Gloss Gods, de har bytt förpackning. Så den tänkte jag passa på att visa idag. Och den heter, den ser precis likadan ut på insidan och allting som den tidigare, men den har bytt förpackning, så den tänkte jag vi skulle använda idag. Har ni hängt med på kanalen länge så vet ni att jag absolut älskar den. Det här är något av det absolut roligaste dock. Jag har fått hem alla Benefits nya kartonger, och det är ju också då nya blushes. Nu ska vi se här då, de som är, det är ganska många som är nya, eller? Nu gissar jag lite, men jag tror att det är Willa, Sunny, Shelly, Mooney, Star, ja, De som jag vet i alla fall har funnits är ju Dandelion Twinkle och Hoola. Men alltså resten kanske är nya, I don't know, men vi tittar på dem lite närmare när vi kommer till kinderna. Och vi har massa andra nyheter också här ifrån Wishful, ifrån Nude Sticks, vi har massor. Jag börjar med de här, nej vet ni vad, jag tror att jag börjar med den här. Det här är Natasha Denonas iGen Skin Glass, det är i alla fall typ ett serum eller vad man ska säga. Jag har inte preppat mitt ansikte någonting. Det är som en serum primer, men jag kommer köra den som ett serum. Jag har duschat nu på morgonen så jag känner mig lite liksom glåmig så. Oh, det kramlade ut ett litet larm. Den här är ifrån, har jag köpt på Sephora. Och den här är inte billig ska jag säga. Men det här är alltså en, ett serum och primer i ett liksom, som ska ge glow. Oljekontrollerande, you name it alltså. Och ni hör ju vad den heter Skin Glass. Det ska alltså vara ett återfuktande och riktigt så lystergivande. Kom ihåg att den här pipetten inte ska röra ert ansikte hörni. Då blir det smuts i produkten och den blir dålig snabbare. Och nej, spill det direkt. Jag kan aldrig ha fina saker. Så vi ska se här hur den känns. Vi ska se ifall jag behöver sätta upp håret. Oj. Kolla lysten. Jag har inte något solskydd på mig än. Det är ösregn här idag, så om ni hör lite regn ute så vet ni vad det är. Men jag tänkte ändå att vi skulle testa ett nytt solskydd idag. För att det här från Nude Sticks är ju otroligt omtalat. Okej, stopp, förlåt. Jag svettas redan ihjäl och satte upp mitt hål lite grann. Men alltså, superfin lyster. Den är lite så här, den är inte riktigt oljig, men den är inte heller oljefri heller, förstår du? Den känns lite medium oljig. Bra förklaring. Men den har en jättefin lyster och den känns inte kladdig direkt på huden. Så det känns ju väldigt, väldigt lovande. Vi får se där helt enkelt. Men det är det jag kommer göra på basen nu innan. Så den här typen av produkter kan inte jag recensera så mycket i såna här första intrycksvideor. Men älskar jag den, tycker om den, så kommer jag säkerligen använda den mycket, mycket mer framöver. Men vi ska se hur huden känns efteråt. Jag har ju då både foundation från Tarte och jag har den här SPF:et då, som också då ska vara lite tinted tror jag. Men det kör vi efter att vi har gjort ögonen. Så jag börjar sätta på de här. Det här är från Wishful och det är deras Eye Lift och Contour. Jag älskar ju såna här underögon patches. Och såna här i engångspaket är ju inte supersmidigt. Jag föredrar såna här, vänta jag ska se här, jag har några här framför mig. Såna här är typ förpackningar. Det här är mina favoriter som jag använder typ varje dag just nu. Eller varje dag jag sminkar mig. Det här är Hello Kitty och Pixie. Alltså Pixie gör jättebra såna där, men de där är skitnice. Fan vad den här var svår att öppna, ja. Men jag gillar ju Wishful. Jag tycker att de har släppt jättemycket bra grejer. Oh, that looks cool. Jag ska bara plutta på dem, va? Jag tror det. Det ska i alla fall vara väldigt snälla med peptider och verkligen återfukta och sådär, du vet. Remove plastic film and apply. Ja, det var bara, det var bara pretty straight forward. De har den här typen som jag tycker om väldigt mycket. Som till exempel Milk Makeup har ju också så på sina, som är en av mina favoriter. De har nästan som ett lim på undersidan. Så de här kommer liksom, och jag satte lite för högt upp så jag kommer inte kunna blinka. Så. Så de kommer inte glida ner liksom. Och de sitter väldigt bra, det är som tyg på insidan och så skär gelé. Istället för att hela är en
geléklump. Åh, så fin. Åh, nu satt jag också lite högt upp för att jag ska kunna blinka. Så. Mm, pretty. Vi ska väl se hur det känns. Alltså jag vet verkligen hur mina underögon brukar kännas. För att jag är ju så otroligt torr. Spännande. Så de ploppar vi på medan vi gör ögonskuggan. Och jag är så taggad. Alltså den här videon kommer lite senare än vad jag hade tänkt. Men jag har ju liksom passat på att vara lite ledig nu när ni ändå är lediga. Och så liksom där det inte är så jättemånga som tittar på videorna och så. Men jag vill ju så gärna göra en video. Jag hade tänkt att göra en specifik video för den här. Men jag tänkte, jag slänger in den så ni får den idag. Det här är alltså Anastasia Beverly Hills nyaste palett. Och asså, jag ska bara ta bort allt. Den är så fin. Alltså den är så himla fin. Alltså det här är deras sommarlimiterade tror jag. De har ändrat utformningen lite. Pansen är lite större än vad de har varit. Och jag tror att paletten inte är exakt likadan som de andra. Och framförallt så har den det här hårda. Äntligen så går de ifrån det här med Sweden. Eller ni vet det. Ja men du vet sammeten på framsidan av deras paletter. Det är ganska coolt och jag tyckte att det är fint. Men jävla vad osmidigt det är. Den här lilla busen. Nu ska jag knäcka bara den här så att jag kan ta bort spegeln. Den här lilla busen ska vi definitivt leka med idag. Och när jag recenserar Anastasia Beverly Hills ögonskuggor så brukar jag använda Anastasia Beverly Hills ögonskuggsbas. Den här är jättebra. Min absoluta favorit för er som är nya här är That Base från Gloss Gods. Det är ett svenskt märke, väldigt prisvärd, otroligt bra. Men den här är skitbra, den här från Anastasia. Enda problemet, eller vad man ska säga, som jag har med den här är ju att den är så jävla ljus. Och de har bara släppt den här i en enda färg. Och deras liksom, vad ska man säga, grej med det här, eller vad man ska säga, med färgvalet, det är ju att det ska få ögonskuggor att poppa. Och ja, ögonskuggsfasen behöver inte vara precis exakt som din hudton, för att du ska ju ändå lägga ögonskugga över. Men många gånger, som till exempel nu, nu har jag ingen brun utan sol eller så på mig, för den skrubbade jag bort häromdagen. Men jag har ju varit i solen lite grann och ni ser att jag har fått en liten bombränna. Även om jag tycker att jag har varit noga med att smörja in mig, så lyckades jag väl inte riktigt alla dagar. Det är ju så när man har kläder och sådär på sig också, du vet, det skaver av. Det måste man komma ihåg när man pratar solskydd. Men oavsett i alla fall så tycker jag att den här är lite ljus även på mig, om inte jag gör en super extra allt cut crease där. Ni vet. Med det sagt, det handlar nog mycket om hur man applicerar. Men det är en av anledningarna till varför det här aldrig blev en favorit. Formulamässigt så är den magnifik. Jag tar sen svampen. Formulamässigt så är den magnifik, superdunder, enkel att jobba med. Skuggor och sånt sitter fenomenalt fint på den. Men som ni ser så är den otroligt, otroligt ljus. Viktigt att pressa bort allt överflöd och också jobba ut kanten ordentligt. Alltså den är otroligt fin den här paletten. Jag hoppas att de inte ändrat någon typ av formula för dem. Nu har de ju ändrat som sagt storlekar på pannan och så. Vi får se, jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag är ju såklart sugen på den här lila. Men jag tror att jag ska göra en egen look med den här någonting i veckan. Jag har nämligen en klänning som är väldigt matchande den här. Så jag funderar på om jag ska ta de här lite neutralare bruna. Vi får se lite, jag får testa mig fram. Frågan är ju också, för att jag har nämligen... De här har jag köpt själv och nu kommer jag inte ihåg vilka jag köpte. Men det här är Number One Pencil Perfect Glide Eyeliner. För övrigt så tror jag att jag har köpt allt i den här videon förutom Benefit-lådan själv. Det här är Glossier's nya Perfect Glide Eyeliner. Jag har en typ lila-ish. Ska se här vad jag köpte för något. Den här hade passat till den lila. Alltså till den i paletten. Det här är Muse som är en ljus lila. De släppte kanske typ för 10 färger. Turkos. Och den där skulle jag kunna använda till det här då. Men det här är i alla fall de nya pennorna från Glossier. De här är skitfina. Det här heter alltså Kielen, Patina, Rocco och Muse. Jättefina. Den här skulle jag kunna använda idag då. Oj vad fin! Ja, jag får se hur jag, om eller hur jag använder dem. Men jag är i alla fall jättetaggad. Alltså de här har fått så fin recension. Kolla vad fint den bländar ut. Oj. Okej, very excited about that. Fuck it. Jag kör in. Det här är Liberty. Som är en
Det känns som deras vanliga formula, ungefär lika smulig och så. Det här är alltså en mossgrön eller militärgrön. Vi ska se hur den upplevs på ögonen. Oj, vad fin. Om ni undrar vad jag använder för pensel så är det 303 ifrån Flair, eller heter du det? Jo, det gör du. 303, det är som en liten blending brush. Men alltså jättefin färg. Den matta hittills känns precis som Anastasias vanliga formula. Nu tar jag en större blending brush, det här är 302. Lite på samma färg bara, och hjälper till att blända. Alltså den känns precis som deras vanliga matta. Och då pratar vi inte Norvina, det är två olika formula i Norvina-paletterna, du vet de här stora färgglada. Mot deras, vad ska man säga, vanliga formula. Men deras vanliga formula, alltså, wow, den här är så fin. Jag tror att jag tar Fleur bredvid som är lite typ, jag vet inte, lite brun, beige, nästan lite peach liksom. Jag tror att den kommer att gå fint ihop med den gröna. Och det tycker jag verkligen direkt. Och den drar jag nu rakt över här. Och börjar blända in på överkanten av hela ögat. Det här blev lite mörkare än vad jag hade tänkt idag. När jag tog den här gröna eller blåa klänningen. Gröna. Det var för att jag tittade på ögonmaskerna. Men kolla. I like it. Okej. Superfina matta skuggor. Nu kommer vi till det roligaste. Det är skimmer. Jag vet inte riktigt vilka jag ska ta. Jag ska swatcha några olika. Som jag... gud, kolla. Okej, är ni med? Nej. Lägg av. De är precis lika. Aj, fy fan vad fina. Fy fan vad fina. Okej, okay. I'm excited. Varför ska jag alltid kladda så mycket på mig? Du vet, det är svårt att sminka sig då. Okej, jag är, nu blev jag så taggad. Alltså, Anastasias skimmer är och jag var så rädd. Jag såg nämligen en TikTok eller om det var en Instagram reel eller whatever. Där var någon som tyckte att den här nya formulan inte var lika bra som den gamla. Och jag bara, excuse me. Har ni hängt med på kanalen? Så jag vet inte hur många videor jag har på min kanal. Så här, rankar allt det bästa från Anastasia Beverly Hills, mina favoriter. Alltså, söker ni på Anastasia Beverly Hills på min kanal så får ni upp hundratals videor. Alltså, jag älskar deras ögonskuggsformula. Det är enligt mig den bästa. Alltså, år efter år efter år så vinner liksom Soft Glam, deras neutrala varma palett, min favorit liksom. Och jag har den i mitt makeup-artist-kit, alltså allting så. Nu vet inte jag vilken jag ska ta, jag tror att jag fullföljer det här gröna, hörni. Jag lägger lite utav det ljusaste i mitten. Aj, ser ni vad smidigt, eller alltså vad krämig. Oh my god, det är bara, det är ingen snack om saken. Kolla bara. Aj, fy fan vad fin. Aj, fy fan vad fin. Gillar ni de här färgerna så måste ni köpa den här paletten. Okej, ni måste ingenting, men ni fattar. Sen tar jag lite av Hope som är längst ut, som var den här lite mörkare färgen. Och liksom bländar den ihop med det matta. Förstår ni? Jag lägger det ljusa mitt på. Och så bländar jag ut Hope i... Den ljusare heter Wings. Och så tar jag det mörkare skimret ut i... Det matta mörka. Nej men alltså, de är så lätta att jobba med och de är så fina. Nej men alltså, kolla bara skimret. Och ja, det är lite fallout. Tycker jag också är ganska typiskt Anastasia Beverly Hills. Det är inte en dealbreaker för mig. De är väldigt mjuka och också väldigt, väldigt pigmenterade. Så jag tycker inte det är någonting konstigt. Superfin. Jag ska definitivt senare i veckan göra en look med den här ögonskuggan i fokus. Och lägga på min Instagram och TikTok, perhaps. Nu undrar jag, ska jag använda flärpennorna? Nej, förlåt, flärpenslarna menar jag ju, men pennorna. Ska vi testa? Jag lägger den här lite i min vattenlinje, tror jag. Det här är alltså Glossier No. 1 Pencil Perfect Glide Eyeliner i Killin' It. Nej, killen. I don't know. Och jävlar, ser ni vad pigmenterar? Den bara... Inget dragande där, hörni.
Vilka graciösa miner man gör när man sminkar eyeliner och sånt. Eller hur? Alltså, krämigare penna får man ju fan leta efter på riktigt. Vi får ju se hur den sitter då. Nu kommer det ju ta typ så här. Ja men alltså, det tar ju längre tid för mig att spela in än vad det tar att det ni får se. Så säg att den kommer sitta nu typ en timme i videon eller lite mer in, så kan vi se om den sitter kvar i min vattenlinje. Direkt får ju det mina gröna ögon att poppa. Jag tror att det kommer bli svinbra verkligen. I really like that. Men jag älskar ögonskuggan alltså. My god, jag har sminkat mig så lite på senaste eftersom jag har varit lite ledig. Så det är så kul att ha full bit eyeshadow på. Jag älskar i alla fall ögonskuggspaletten. 10 av 10, jag har inga gnäll överhuvudtaget. Jag tycker att det är en jättefin palett på alla sätt och vis. Ska bli superkul att utforska den mer framöver. Nu går jag att ta på mig ett par lösögonfransar och sen fortsätter vi med The Base. Okej, jag satte på ett par fransar. Det här är Duff, alltså jag använder typ av de här. Det här är Duff Nude Lash Collection. De jag har på mig nu heter Just A Hint. De släppte 4 stycken såna här och jag älskar alla 4 så mycket. Och om ni tittar på mina videor från kanske, jag vet inte, en månad, 6 veckor sedan tillbaka, så har jag använt mer eller mindre nästan bara de här. Jag gillar jättemycket olika fransar, jag går väldigt mycket i perioder. Men alltså de här är så jävla fina. De är liksom dramatiska och stora utan att vara, de känns inte på ögat, de är jättelätta att sätta på, de går att använda så många gånger alltså. I love them, they are really good. Nu ska vi ta av dem här. Oh, det finns fortfarande. Och kolla vad bra de har suttit. Det är fortfarande klet på dem. Mycket sådana. Svårt att säga riktigt hur det är när jag sitter så här framför lamporna. Jag ska bara ta bort lite. Om det har ramlat ner någon ögonskugga. Ögonskuggsbasen gör ju ingenting. Jag önskar att jag hade en ögonkräm. Jag hade inte någon här precis nu. Men det känns väldigt, väldigt, väldigt bra. Vi får se hur det känns. Jag har köpt några. Jag har köpt liksom ett sånt paket med de här små ögonpatchesarna. Så det kommer säkert fler gånger där jag pratar om dem. Men det känns väldigt bra. Och jag känner mig väldigt återfuktad och plumpad under ögonen. Which I like. Vi har tagit på serumet. Serumet har sjunkit in jättefint. Jag tycker att jag har en fin naturlig lyster i huden. Utan någonting galet liksom. Vilket jag tror att många skulle tycka om. Men nu ska vi testa den här. Det här är Nude Sticks Nude Screen SPF 30. Och det här är alltså en nej, inte naturligt, är det fan inte. Det är alltså en vad heter det? Fysikalisk solskydd, alltså inte ett kemiskt. Och det betyder alltså att det är zink etc som ligger på huden och slår bort solskydd, eller solstrålarna tror jag det är. Det liksom lägger sig mer som en hinna på huden. Men den här är så omtalad på TikTok bland annat. Så vi ska se hur den känns. Kom ihåg att ta en riklig mängd solskydd när ni tar solskydd. Det ska verkligen, har ni inte tillräckligt stor mängd så har ni absolut inte i närheten av rätt solskydd på er. Oj. Den här är vit. Är ni säkra på att den här inte är kemisk? Den luktar kemisk. Den har 15% zink. Det är det som är solskyddet liksom. Har också saker som green algae och polypenol som ska återfukta huden. Och holy. Jaja, låt oss smörja in det här och låta det sitta ordentligt. Det här då som jag tog ut nu i ansiktet är för öronen, ansiktet och halsen. Okej, okay, alltså det här är ändå bara typ 1,5 minut efter att jag sa my god, den har sjunkit in otroligt fint. Alltså skillnaden då på ett kemiskt och fysikaliskt solskydd, om ni vill ha liksom exakt rätt fakta, du vet så här, vad ska man säga, hela teorin bakom så får ni googla själva, men det funkar alltså på två olika sätt och man kan behöva använda kemiskt eller fysikaliskt solskydd lite beroende på hudåkommor, ja men du vet lite så, man kan ha en personlig preferens, whatever. Och ofta, en av de anledningarna till varför inte fysikaliska solskydd är så jättepopulära, det är ju för att de ofta lämnar en otroligt vit hinna för att zinken och det helt enkelt
tjockt nog, eller förstår du vad jag menar? Det liksom ligger på ytan av huden. Men jag fattar varför folk tycker om den här. Kolla vilken skön lyster. Ni såg ändå mycket jag tog, 6 fulla pumpar. Och som sagt, det är den mängden ni ska ha. We can't argue. Det är alltså en halv tesked till hela ansiktet. Ungefär. Det beror ju såklart på hur stort ansikte som man har. Som sagt, ni får räkna ut det själv på nätet. Men jag trodde att den skulle lämna ett vitt, väldigt, väldigt vit hinna. Och det har den inte gjort. I'm very excited av den här, alltså. Super, super fin. Nu ska vi se. Vi ska gå vidare. Och vi ska gå till foundation. Och det här är en serum foundation. Men vet ni vad? Jag tror att den här kommer vara alldeles för mörk för mig. För att den här köpte jag när jag fortfarande hade brun utan sol på mig. Jag färgmatchade den rosa. Den heter i alla fall, det är Tarte, det är deras C-serie. Och det är deras Hydroflex Serum Foundation. Och det är att, ja du tjena. Den här kan vi inte testa idag. Jag lovar er att jag ska testa den här. Men inte idag. Som sagt, jag köpte den här. För att jag trodde att jag skulle vara lite mer regelbunden med brun utan sola mig. Men jag glömde bort hur lat jag var. Så, hehehe. Jag har säkert ligger något annat foundation. Ge mig en sekund. Åh ja, den här har jag varit jättetaggad på. Jag hoppas att den här färgen är bättre idag. Det här är Jane Airedale. Det är deras Glow Time Pro BB Cream. Och det är lite samma koncept liksom. Med det här BB Creamen då. Formulated to last. Jämnar ut huden. Ljusar upp och gör att porerna ser mindre ut. Som ger en natural glow with a flawless velvet finish. Hoppas att den här färgen är bra då. Åh, oh, gul han var. Han var jättegul. Men han är inte för mörk. Det här är i färgen GT5. GT, fan vad gett. Jag tar lite på en pensel först. Åh, oh, jävlar. Förlåt, men vem är så här gul? När man är så här ljus som jag är, menar jag. Åh, oh, du jävlar. Ja, jag ska ju inte ha ett så täckande lager, tänker jag. För att det är ändå en BB cream. Och då kommer man ju undan med färgvalet lite bättre. Och när jag jobbar med en väldigt tunn foundation, eller BB cream, eller rätt sånt som ska vara väldigt tunn täckande, då gillar jag personligen att använda en borste. Okej. Bara innan jag fortsätter, jag bara går över med svampen och ser om det, när den har sjunkit in helt liksom. Jo, men jag tror att jag kan komma undan med det. Som sagt, när det är en mer lätttäckande foundation eller BB cream eller CC cream eller vad det nu är, då kan du komma undan mycket mer med färgen, för att du ska inte ha ett lika fulltäckande yta på huden. Ju mer fulltäckande produkt det är, desto mer behöver du ju liksom rätt färg. Men alltså, vem är så här gul? Alltså, jag tror inte att jag någonsin. Och då har jag sminkat ganska mycket etniciteter och sådär genom åren. Jag tror aldrig att jag har sminkat någon som har så här gul underton som är så här ljus. Alltså det finns mycket, mycket mer varmare toner ju mörkare du blir. Och givetvis andra undertoner också. Men alltså jag tror aldrig att jag har sminkat någon, inte ens med brun utan sol. Som, alltså jag ser ju, det är ju gult liksom. Det är en primary jello. Gud, vilket svårt ord att säga ändå. Yellow, yellow, yellow. Det blir ju yellow som purén, tänkte jag säga. Som yellow, förstår ni? Det går bra nu. Jag vet inte varför den heter Glow Time Pro. För det är ju inte så mycket lyster. Alltså jag hade ju mycket lyster innan. Och nu är ju typ all den lysten borta. Jag kommer inte behöva sätta den här i alla fall. Och det är bra. Ni är många som brukar fråga så här, men vad ska jag göra med väldigt olja och så? Då är ju sådana här tips dödligt bra. Man är väldigt matt. Och du vet, med allt det solskyddet under, du vet. Det borde inte ha varit så matt. Men gud, den är så gul. Jag ser ut som en karaktär från Simpsons. Speciellt med den här blåa klänningen till. Herregud, jag ser ut som svenska flaggan. Jag ser ut som någon som har sminkat sig inför fotbollsmatch. Vad var det ens jag rev ner nu liksom. Inför fotbollsmatch. Svenska flaggan hela ansiktet. Och sen så var det lite för mycket grönt i den gula basen liksom till flaggan. Så det är liksom gott att tvätta bort dagen efter. Ja. Den är ganska fin. Alltså själva basen i sig
Jättefin textur, jag förstår verkligen vad du menar med. Jag tar jättelite nytt hela tiden om ni undrar vad jag duttar. Jättefin på texturen och så. Men den är som sagt ganska matt alltså. Samtidigt alltså, det står ju att det ska vara flawless velvet finish. Flawless vet jag inte om jag håller med om. Fin, ja. Men den här är från Jane Airedale. Är inte jätteblyg. Den är faktiskt ganska dyr. Så jag vet inte om jag skulle rekommendera den här. Jag tror att jag kan komma på flera på ganska kort tid som jag tycker bättre om. Med det sagt så ser ju min hud bra ut. Och tänk om den hade varit lite mindre gul. Då tror jag att jag faktiskt verkligen hade tyckt om den. Men den är som sagt inte så jättebillig. Och hade jag köpt någonting, för alla läser nog inte, ni vet, såna här små instruktioner. Hade jag läst Glow Time Pro, då hade jag nog blivit lite besviken, för att den är väldigt, väldigt matt. Alltså jag är så jävla taggad på Huda Beautys nya concealer. Och den här är väl full covered AF. Det här är Faux Filter Luminous Matte Liquid Concealer ifrån Huda Beauty. Den har tagit hela jävla TikTok, Instagram, allting med storm. Och de släppte också nu då en pensel som jag köpte till. Där är deras Face Conceal och Blend Makeup Brush. Och jag är very excited, jag ska använda den till såklart. Jag älskar att jag precis i helgen har haft en diskussion med mina syskonbarn om att vi inte använder våra tänder som ett verktyg. Och vad gör jag? Använder mina tänder som ett verktyg. Okej, okay. I really like the brush. Den är ful som fan. Förpackningen alltså, men. Oj, vilken jävla cool applikator ändå. Jag ska nog inte ta så jättemycket. Det här är färgen Meringue 2.1, 2.1 neutral. Och den är precis som jag gillar den. Tänk då att jag tycker att jag ser lite mörkare ut i ansiktet. Och vilken jävla pensel. Kolla teckningen. Tänk att det är lite varmare då i ansiktet än vad jag brukar vara. Men alltså nej. Kolla vad fint. Kolla vad fort det gick. Jag älskar penseln. Det kan jag säga nu. En del saker. Bara vet man, jag ska bara se hur det känns med svampen. En del saker. Sekunden som man testar det, så vet man. Och jag vet. Och jag vet att jag kommer älska den här för alltid. Den är, nu har jag ingen produkt här och jag har lite kvar. Den går in perfekt så här. Den är rundad och så mjuk. Och den här concealern, kolla ni eller ser ni det vilket flawless resultat är det. Jag tar ett och taget. För att jag vet av en erfarenhet att Huda Beautys basprodukter torkar ner hella fort. Alltså, här har ju Huda Beauty dock gått tillbaka till det som jag trodde de hade släppt. Den luktar ganska starkt. Inte den här rosiga doften ni vet som de har haft tidigare. Men bara typ starkt kemiskt. Hej, jag har ingen tillsatt doft men jag luktar fortfarande skitdoft. Åh jävlar! Kolla mina underögon. Vi ska se nu då, för att jag är så himla gul. Egentligen så behöver jag inte någon mer täckning i resten av ansiktet. Men bara för att jag är så himla gul så vill jag bara, ni vet, jobba ut lite annan färg på andra ställen. För så här borta så ska jag ju såna bronzer och rouge och highlighter och sådär. Men jävlar, kolla vad fort den bländar ut. Och jag kan se den direkt och det känns så. Den här behöver inte jag sätta som är väldigt torr. Just nu är jag faktiskt inte så jättetorr. Och jag håller ju på att hårdtestar Kim Kardashian Skin by Kim. Som det finns en första video här på YouTube. Fan, jag älskar den alltså. Det är dyrt som min i helvete, så det är inte värt det. Men den är, min hud har faktiskt mått riktigt bra. Sen får man inte glömma bort att jag har tagit det väldigt lugnt och känner mig väldigt harmonisk. Så det kanske också hjälper till, men jag älskar dem i alla fall. Jag känner mig inte dundertorr just nu. Men alltså kolla, Huda Beauty har gjort en home run. En av de bästa concealerna. Första intryck i det här, jag kan ändra min åsikt. Huda Beauty har gjort en av de bästa concealerna på väldigt länge. Jävlar, vad fin. Den har bländat helt fantastiskt, den smälte in direkt i basen. Jag hatar de här små klumparna med gelé jag har här. Jag vet inte hur jag lyckats få det där. Ja, spelar ingen roll, men alltså jävlar. Den är så jävla fin, 10 av 10. Jag återkommer med en mer djupgående recension, men jag lovar, den här kommer ni se mycket framöver. För den är så himla fin. Fan, nu ser min bas snatched ut alltså.
Shit, shit, shit. 10 av 10. Nu ska jag bara lägga lite ögonskugga under mina ögon. Och sen fortsätter vi med bronzer. Allt det där. Alltså gud, concealern är så fin så jag kan inte sluta titta på det alltså. Nu ska vi då prata om det här. De här har jag som sagt fått utav Benefit. Och det är jag jätteglad för. Jag hade definitivt köpt några annars. Det här är... Jag vet ju som sagt inte riktigt vad som är nytt då. Men det som är egentligen, vad ska man säga, nytt eller vad man ska säga, är ju, som ni ser så är förpackningarna väldigt mycket mindre. Det här är ju en kultprodukt utan dess like. Det här måste ju vara en av världens mest sålda liksom ansiktsprodukter någonsin. Alltså jag kan inte tänka mig någonting annat. Det här är alltså Hoola Original Bronzer ifrån Benefit. Och det har liksom varit en OG sen, du vet, Jacqueline Hill satt i sin lägenhet, du vet, och sminkade sig med typ en, ja men du vet, ni fattar, det här är liksom the OG. Och en stor komplaint på de här har ju varit att de har varit så jävla stora, för de har ju varit då dubbelt så stora på höjden. Och nu har de ju då ändrat det, vilket jag älskar. Så där är Hoola. Dandelion Twinkle är också inte ny. Nu ska vi se här. Alltså jo, alla förpackningarna är ju nya och de här är ju nya. Men den är inte, jag har haft den här förut, eller jag har den här förut, eller jag har den här fortfarande. Jättefin, det är en highlighter. Sen så tror jag i alla fall inte jag att jag har haft något i den här. Det finns också en liten multitasking cheek brush som jag tänker att vi ska använda, framförallt till rouge'n. För jag gillar ju, jag gillar ju en större pensel. Ska vi se här. Jag vet inte om det här är, jag vet inte om det här är någonting som säljs. Eller om det här är någonting som vi bara fått i PR-paketet. Men jag tänkte att jag skulle använda det till rougen. Det har de ju slutat med då, ja. I varje sån här tidigare så har det ju legat en liten pensel. Den har de slutat med då ju. Det tycker jag är bra. Men den tänker jag i alla fall använda till blushet. Men då är frågan då, vill ni se alla då? Ja, vi kör väl på. Vänta, låt mig bara öppna alla. Så här, ta bort klisterlappen så ska ni få se alla. Okej, så Dandelion och Dandelion Twinkle och Hoola. För Dandelion finns ju också som blush. Om de inte har tagit bort dem då, jag kan inte svara på om det här är alla som kommer finnas kvar eller så. Men det här är i alla fall de jag har fått. Först så är det Shelly som är en, det står väl kanske det, men det står i alla fall att det är en soft shimmer rosy cheek. Jättefin, stor chans att jag kommer använda den idag. En är sönder och jag är glad att det är den här, för jag tror att det här är den som jag skulle använda minst. Hoppas att ni ser det någonting. Det här är Mooney, för den är väldigt mörk och rik. Jättefin. Men jag som är så ljus skulle antagligen inte använda den så jättemycket. Men jättefin, det var den enda som var sönder. Det här är Krista. Den har släppt lite i botten, men jag tror att jag, ja okej, den hade också gått sönder. Posten är kanske inte alltid det bästa, men de här är väldigt säkra så det känns bra. Det här är i alla fall Krista blush. Väldigt soft shimmer finish. Och den är ju ganska stark i färgen kan man säga. Sen är Sunny, jag tror att det här kanske är min favorit. Det här är en natural matte finish. Sedan har vi Pom Pom. Den här ser också matt ut. Lite mer typ så här terracotta bronsig grej. Starla som är väldigt väldigt... Det står warm, twinkly glow och satin finish. Den här tror jag jättemånga människor skulle kunna ha som en bronzer. Och sen är det vad jag tror också är en av mina favoriter, och det är Willa. Som är en kall, mavig satin finish. Så den är inte matt men inte heller skimrig. Superfin. Men jag tror idag att jag tar som den här, tror jag. Sunny tror jag att jag tar. Så då stänger jag min lilla... sån här lilla box. Jättefin från Benefit. Jag blev jätteglad när jag fick den. Och jag fick den för ett tag sedan. Jag har bara inte hunnit. Så vi börjar väl med Hoola. Och Hoola är ju ingenting nytt. Jag tror att vi allihopa... Jag ska bara se till så att jag inte är någon svettig i pannan. Jag tror att vi allihopa är ganska insatta. Eller någon gång liksom har använt eller sett en Hoola. Alltså alla har väl inte det såklart. Men det här är liksom en riktig OG bronzer. Och jag har också Hoola Light som jag tycker är väldigt bra om, som är så ljus. Oh, där du, tog jag bronzer, ja. Det var inte Hoolas fel. Men det här är verkligen en super, jävlar vad den är pigmenterad. Är den det? Det är väl för att jag använt light kanske, som den inte har upplevts så pigmenterad. Men den är väldigt, väldigt lätt att jobba med. Och lätt att blända in. I love it. Sen tar vi då lilla penseln som jag fick med och Sunny. Och ta lite rouge. Och jag tänker att det här orangea, och jag hatar penseln. Den är stenhård. Det är som att, jag vet inte, stipla på. Ja, kanske blir mjukare med tiden. Ja, kanske. Jag har inte hatat. Hata var väl ett starkt ord. Jag tänker att en sån här pensel är skitsmidig om man har sminket och ofta sminkar iväg liksom.
Jag går över med den stora penseln sen. Älskar den här stora enorma ifrån Flair. Alltså det är deras Jumbo 101 Jumbo Powder Brush heter den. Åh, it is lovely. Mm, nu vet jag ju i alla fall vilken färg på hiccup vi ska använda. Jättefin Sunny. Väldigt matt, och det skulle den ju vara. Sen tänkte jag att jag ska visa er Dandelion Twinkle. Eftersom det är den highlighten som är i. Det är en väldigt mjuk highlighter som jag tror att många av er skulle tycka om. Ja, där var ju basen ju från tidigare. One second, let me repeat that. Så att säga. Det är en väldigt, väldigt mjuk highlighter som ni ser. Alltså den är, nej, jag vet inte ens om ni ser faktiskt. Men det är en väldigt, väldigt mjuk highlighter. Jättefin på typ brudar och sånt har jag använt den en hel del förut. Men jag ville visa den här, och det här är alltså Glow and Get It. Och sök mig på den på kanalen så får ni också upp så många träffar. Det här har varit en av mina mest använda highlighterpaletter. Och nu har då Gloss Gods bytt ut själva förpackningen. Så jag tänkte att vi skulle använda den idag och kolla så att den är samma. Jag tror att jag tar You Glow Girl och Glow and Get It. De ser mörkare ut nu, men jag tror att det är för att den här paletten är vit. Åh, gud, kolla här bara. Nej, lägg ägg. Så fin. Jag älskar den här paletten, och som sagt, det här är typ en av de sakerna som jag skulle vilja göra någonting framöver. Hint hint, Gloss Gods. Så skulle jag definitivt kunna tänka mig att göra highlighter, alltså. Jag älskar ju det. Jag tycker det är så fint. Oh, I'm pretty! Åh, oh, jag känner mig så fin igen. Som sagt, jag har varit utan smink så himla länge nu. Suttit här med svettigt hår och så. Alltså, jättefin. Älskar den här. Definitivt nästa gång ni handlar ifrån Gloss Gods så ska den här med, hörni. Det är bara så. Och så var det ju då hiccup. Och jag tänker att jag gör en swatch-video någon dag här i veckan eller så. Med alla färgerna. Men jag ska leta efter den nu som heter Coral. För att jag tror att den kommer passa perfekt till det här. Och jag gissar ju bara, för att jag har inte så mycket som tagit upp de här i ur förpackningarna. Toasted Apricot kanske jag ska titta på också. Okej, vi gör så. Toasted Apricot och Coral Beach finns det två. Det här är läpphänderna. Det är för övrigt färg nummer 2 och 3. Om ni letar efter färgnumren liksom, eller numrerna på själva. Alltså kolla vad fina, det här är alltså läpphänderna. Kolla vad fina själva förpackningen är. Aj, jätte. Ah fan, jag tror att jag ska ha, ja vi får se. Jag ska i alla fall då, och då är det, finns det ju då ett matchande gloss till. Man kan köpa dem seriöst. Man kan köpa dem seriöst, man kan köpa dem separat. Men jag köpte ju då allting i alla liksom. Så vi ska se här, jag ska ta ut de här två färgerna. Åh, den här toasted apricot alltså. Oh my god, jag måste se vad den doftar. Åh, gud, luktar jättegott, superfräscht. Inte det här vaniljiga som många har. Vilken fin applikator också. Känns väldigt lyxiga. Det här är inga standardhylsor, de är liksom lite rundade. Här har de verkligen lagt ner tid på själva, vad ska man säga, förpackningarna. Men vet ni vad? Jag tar den här som är lite mer muted. Det här jag sa, toasted apricot. Testar vi idag. Och så hinner vi testa de andra. Som sagt, jag gör en swatch-video. Någonting. Är ni redo? Vi börjar med läpppennan. Lägg av. Jag säger bara lägg av. Den här pennan är krämig utan att vara för krämig. Jag tar alltid en borste sen. Den är krämig utan att vara för krämig. Jättelätt att applicera. Den här färgen är en jävla dröm. Jag vet inte riktigt varför den heter Toasted Apricot. För att jag skulle ju säga att det här är en mer av en mauve. Alltså den är väldigt kall på mig. Inte ett dugg varm faktiskt. Om ni jämför med värmen på mina ögon så är det väldigt stor skillnad. Men jättefin alltså. Låt oss hoppas på läppglanset då. Alltså det är så tunt. Lägg av. Läppglanset är jättetunt. Det luktar lite. Det luktar väldigt fräscht liksom. Inte det här typiska vaniljiga söta som vi är vana vid, men kolla den här färgen. Har vi en ny favoritfärg? Alltså kanske. Ärligt talat, fy fan vad fin. Okej, nu är jag så taggad på att testa de andra. Första intrycket på det här är fantastiskt. Fan, den här testavideon var inte dålig hörni. Jag släpper ut håret och lite och sen pratar vi om grejerna. Alltså lägg av, jag känner mig så himla fin. Allting i den här videon är egentligen en full pott.
Jag är lite varm i huden på grund av den här från Jean Airedale. Och den är inte en full pott. Men förutom det så har jag typ ingenting att gnälla över. Anastasia Beverly Hills paletten är magnifik. Alltså så himla fin. Serumet ifrån Natasha Denona måste jag testa lite mer. Och se hur den är med andra baser som jag känner. Och hur lyxigt blir det så. Men den är jättefin på huden. Älskar läppprodukter. Alltså förlåt, men den här läppen är helt fantastisk. Jag vet inte vad jag ska säga. Jättekul att Benefit, ni vet, har gjort om sina förpackningar. Ja, men alltså jag är så, det här är så lyckat. Men det bästa av allting är ju faktiskt Huda Beautys concealer. Fattar att jag inte ens har något puder på mig under ögonen. Det kommer bli helt jävla fantastiskt. Tack för att ni kikade på dagens videor. Jag hoppas att ni inte glömmer bort att prenumerera om du har hållit ut så här långt. Jag är superrolig. Och det kommer jättemycket mer skönhetscontent framöver. Och glöm inte bort att det är typ bara, jag vet inte, 6 veckor kvar till första adventskalendern rullar in. Och då vet ni ju att hösten är säkrad. Tack för att ni kikade på dagens video. Ha det jättebra, så hörs vi igen snart. Hejdå!